Avslutad. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådet Åsa Lindhagen, Miljöpartiets svar på interpellation 59 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, angående EU:s handlingsplan mot rasism. Ordet går först till statsrådet Åsa Lindhagen. Varsågod. Fru talman. Ludvig Aspling har frågat mig om jag står bakom tanken på att föra ett nationellt eller europeiskt register över människors ras eller etniska ursprung, om jag kommer arbeta för att förtydliga vad begreppet företrädare för en ras eller etnisk grupp är och vad jag kommer göra för att förvissa mig om att involveringen av sådana personer inte går emot önskemålen hos medlemmarna av den etniska gruppen. Ludvig Aspling har vidare frågat hur jag ställer mig till ett förslag om att politiker blandar sig i hur journalister rapporterar om frågor som har med mångkultur att göra. Frågan är ställd mot bakgrund av meddelandet En jämlikhetsunion, EU:s handlingsplan mot rasism 2020-2025, som presenterades av EU-kommissionen den 18 september 2020. EU-kommissionens handlingsplan syftar till att på ett konkret sätt lägga fram åtgärder som ska vidtas för att motverka rasism och diskriminering på grund av etnicitet inom unionen. Den 23 oktober lämnade regeringen en faktapromemoria i ärendet till riksdagen. Jag kommer också att överlägga med arbetsmarknadsutskottet i ärendet. Regeringen välkomnar kommissionens initiativ och delar på övergripande nivå den analys och de slutsatser som presenteras i handlingsplanen. Arbetet mot rasism och diskriminering är av stor betydelse i samtliga medlemsstater och jag ser fram emot att diskutera den här viktiga frågan med det ansvariga utskottet för att nå en svensk position. I handlingsplanen lyfter kommissionen vikten av data som kan ge en bild av såväl människors erfarenhet av diskriminering som av rasismens och diskrimineringens strukturella aspekter. Kommissionen avser därför att vidta åtgärder för ett enhetligt tillvägagångssätt gällande insamlingar och uppgifter om jämlikhet, särskilt när det gäller uppgifter uppdelade efter etniskt ursprung, och uppmanar medlemsstaterna att förbättra insamlingen av sådana uppgifter. Det är mycket välkommet att behovet av kunskap om människors livsvillkor med koppling till rasism och diskriminering lyfts. Samtidigt är arbetet med data som kan ge sådan kunskap komplext, och det är av stor vikt att upprätthålla medlemsstaternas utrymme att agera ut efter den nationella situationen samt de förutsättningar och behov som råder i staten. Den här typen av data innehåller känsliga uppgifter och arbete med sådana uppgifter måste alltid ske med störst respekt för etiska aspekter och i enlighet med rättsliga regelverk, däribland om dataskydd. Skyddet för den personliga integriteten måste upprätthållas. Och den svenska uppfattningen är och har under lång tid varit att det är helt centralt att sådan data aldrig går att koppla till enskilda individer. Det finns metoder där man kan undvika behandling av känsliga personuppgifter, och det är dessa metoder som behöver undersökas närmare. EU:s byrå för grundläggande rättigheter, FRA, har en viktig roll i arbetet med att skapa en god kunskapsbas med jämförbara data från samtliga medlemsstater. Kommissionen lyfter vikten av att föra en god dialog med olika aktörer, däribland det civila samhället och företrädare för olika grupper. Jag instämmer i att en sådan dialog är nödvändig för att såväl EU:s institutioner som nationella myndigheter ska kunna få ett bredare beslutsunderlag. Enskilda företrädare för organisationer uttrycker naturligtvis sin uppfattning, och dessa kan skilja sig åt sinsemellan. Det är därför en inkluderande dialog är så viktig för att belysa en bredd av olika erfarenheter. Kommissionen står i sitt meddelande även fast att stereotyper grundat på etniskt ursprung som sprids via medier, utbildning, kultur och idrott bör motverkas. Inte minst covid-19-pandemin har gett många exempel på hur sådana stereotyper används i spridande av desinformation, hot och hat. I meddelandet aviseras bland annat att man avser utforma seminarier som samlar journalister, civilsamhällesorganisationer och representanter för minoriteter för att diskutera sådana stereotyper. Kommissionen konstaterar också att oberoende medier präglade av mångfald är nödvändiga för en balanserad demokratisk debatt. Jag instämmer i bedömningen att insatser för ökad kunskap i syfte att undvika stereotyper grundade på etniskt ursprung är viktiga i arbetet mot rasism och hatbrott, samtidigt som oberoende medier utgör en central beståndsdel i vårt demokratiska samhälle. Låt mig vara tydlig med att regeringen aldrig accepterar ingrepp i mediernas oberoende, något som det inte heller är fråga om i detta fall. Sammantaget är det regeringens uppfattning att kommissionens handlingsplan ger stöd och verktyg för ett förstärkt arbete
mot rasism runt om i unionen. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Kommissionen har alltså tagit fram ett utkast till en handlingsplan mot rasism som regeringen är positivt inställda till och som vi är lite mindre positivt inställda till. Och det är därför som vi står här idag. Skälet till att vi är skeptiska är att planen motiveras av rena osanningar och skräpvetenskap och att den sedan använder det här för att lyfta fram förslag som är rejält ogenomtänkta. Enligt kommissionen så behövs den här planen på grund av hypotesen om så kallad omedveten rasism, vilket man tror då är skälet till ojämlikheter i samhället. Den här hypotesen formulerades i början på 90-talet av två forskare som heter Anthony Greenwald och Mazarin Banaji. Båda dessa forskare har sedan dess erkänt att den här hypotesen inte stämmer och att det testet som de tog fram för att mäta hur mycket omedveten rasism som en person bär på, det heter AIT, inte visar någonting allt utan att det här bara är rent trams. De har varit tvungna att erkänna det i efterhand. Det här testet ligger då kvar på nätet och det består av en typ av primitiv psykoanalys i en billig app. Jag skulle verkligen rekommendera statsrådet att själv gå in och göra testet. Jag gjorde det igår kväll bara för att se hur mycket omedveten rasism som jag bär på. Och svaret jag fick var så här, och jag citerar: "Your responses suggested a slight automatic preference for black people over white people." Slutcitat. Jag undrar om statsrådet är beredd att ta det som intäkt för att i alla fall inte jag bär på någon av den här omedvetna rasismen då som man skriver om. Jag har ju också ställt en skriftlig fråga till statsrådet om hon kan lyfta fram något vetenskapligt bevis för att omedveten rasism faktiskt finns. Och svaret jag fick var ju att nej, det kan hon inte. För att någon sådan data existerar inte. Alltså, det finns inget vetenskapligt stöd för den här teorin. Statsrådet vet om att så är fallet, men hon tycker ändå att tesen om, eller hypotesen om, den omedvetna rasismen ska ligga till grund för åtgärder som inte kan beskrivas som annat än extrema. På grund av det här ska unionen då bekämpa stereotyper genom att styra medierapportering som berör minoriteter för att bland annat, och jag citerar igen, främja medvetenhet och balanserade berättelser om muslimer och islam. Slutcitat. Arbetet ska också genomföras i samarbete med, och jag citerar igen, företrädare för olika minoriteter vad det gäller ras eller etniskt ursprung. Slutcitat. Att det här är oförenligt med principen om fria oberoende medier är ju helt uppenbart för varje tänkande människa. I en demokratisk stat så ska inte politiker bestämma och censurera medier som rapporterar negativt om islam, oavsett hur mycket statsrådet än skulle vilja göra det. Jag reagerar också på påståendet att minoriteter inte kan delta i den demokratiska processen på samma sätt som alla andra, utan att dessa behöver företrädas av en företrädare för en grupp vad gäller ras eller etniskt ursprung då, så som det står i kommissionens meddelande. Det här är trams. De flesta minoriteter eller personer som tillhör minoriteter har ingen som helst lust med det. Och jag skulle verkligen önska att statsrådet tänker om lite grann här. Vi har ett stort problem med så kallade klanledare i Sverige. Vi ska inte bjuda in dem och ge dem en officiell position i den här diskussionen. Jag vill därför att statsrådet förklarar följande. Nummer ett, varför anser hon att medierapportering om islam och muslimer ska styras av politiker? Och tycker hon att så ska ske i alla EU-länder, exempelvis även i Ungern? Till exempel. Står hon fast vid teorin eller hypotesen om omedveten rasism, även fast de forskare som en gång la fram den här hypotesen inte längre står fast vid den? Och hur definierar hon begreppet ras? Det här är det viktigaste av allt, tycker jag. Begreppet förekommer på 69 platser i det här dokumentet. Om statsrådet inte klarar av att ge en definition på vad det här begreppet betyder, då erkänner hon ju själv att hon är beredd att skriva under på ett dokument som hon själv inte förstår vad det innebär. Tack. Tack. Förlåt mig, statsrådet Åsa Lindhagen, varsågod. Tack, fru talman. Var ska man börja? Jag får alltså frågan här från en sverigedemokrat om medias oberoende. Jag är lite förundrad över detta, måste jag säga. Därför att jag känner ett stor oro kring medias oberoende också här i Sverige. Vi har politiker som jobbar hårt för att dra ner förtroendet för media.
Det här finns politiker som vill kalla in public service-chefer till kulturutskottet för att man inte gillar det som de har publicerat i media. Vi har politiker i riksdagsledamotens eget parti som vill att journalister ska kunna straffas med indragen lön eller få sparken om de är partiska. Jag ser en oerhört stort behov av att stå upp för journalisters möjligheter att fritt kunna granska makten, ställa oss politiker till svars, oberoende kunna driva en journalistik där vi politiker har armlängds avstånd. Jag ser hur det här utrymmet i Sverige och också runt om i Europa är hotat. Jag kommer alltid att stå upp tillsammans med regeringen för medias oberoende. Vad det här handlar om, det är att EU-kommissionen har lagt fram ett förslag för hur vi kan jobba med att motverka rasismen som finns runt om i Europa. En del i detta är att kunna erbjuda möjlighet att få kunskap om till exempel stereotyper som finns, där man kan ha också alla kan vi bära på fördomar av olika slag. Det är förstås fullständigt frivilligt för journalister att ta del av detta. Det är ingen som kommer tvinga journalister att gå in på ett seminarium och ta del av kunskapshöjande insatser, utan det är ju något som media själva väljer. Men jag är av den uppfattningen att kunskap är aldrig fel. Att lära sig, det behöver vi göra också i politiken, ständigt utvecklas. Det ser jag som något som kan göra oss alla bättre, vassare och komma längre i de samhällsutmaningar som vi vill lösa. Den andra frågan här då, som handlade, ja, eller frågan, jag upplever att vi diskuterar frågan om rasism finns eller inte. Det kan vara så att jag har tolkat riksdagsledamoten fel, men min fullständiga uppfattning är ju att vi har utmaningar med rasism, och där i Sverige och runt om i världen. Och att det är oerhört viktigt att vi på olika sätt tar steg framåt för att bekämpa rasismen. Vi tog förra mandatperioden från regeringens sida en handlingsplan mot rasism med en rad olika åtgärder för vad vi kan göra här i Sverige. Nu kommer EU-kommissionen att lägga fram också en handlingsplan mot rasism. Jag tycker att det är positivt att den här planen läggs fram, att vi har en diskussion om rasism och diskriminering och vad vi kan göra i alla våra medlemsstater för att se till att principen om alla människors lika värde upprätthålls. Så där har vi ett jobb att göra. Ingen människa, inget barn ska växa upp i våra samhällen och vara rädd för att behandlas som mindre värt enbart baserat på till exempel hur man ser ut eller om man tillhör en etnisk minoritet. Alla barn och alla vuxna ska kunna känna sig trygga i skolan, i det offentliga rummet, känna sig trygga med att de har politiker som står upp för alla människors lika värde. Så att jag tycker att det är positivt att vi får en handlingsplan och också att vi har en debatt och diskussion om vad vi kan göra för att göra bättre ifrån oss också här i Sverige. Tack. Tack så mycket, Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag noterar att statsrådet duckar samtliga tre frågor. Jag får väl ta det som en intäkt på att hon inte har en aning om vad det här egentligen handlar om. Det finns ju ytterligare ett förslag i det här utkastet till handlingsplan som på många sätt är ännu värre än det som jag lyfte i mitt första anförande. Och det är ju att upprätta ett europeiskt register över människors, och jag citerar igen, ras eller etniskt ursprung för att blottlägga diskriminering. Det här förslaget är för det första oförenligt med tanken på den personliga integriteten och dessutom en uppenbar säkerhetsrisk. Men framförallt så är syftet förfelat redan från början. Låt mig ta ett exempel som ligger mig själv väldigt nära, min egen familj. Mina barn har en förälder som har en bakgrund på brittiska öarna, Västeuropa och i Skandinavien. Och ytterligare en förälder som är 3/4 japan och 1/4 ainu. Vilket alltså är en ursprungsbefolkning som finns i Japan och i Ryssland. Och prata om, som Miljöpartiet gör, ras eller etniskt ursprung i mitt eget fall är naturligtvis helt meningslöst. Och det här är, vi är inte unika. Alltså, i dagens samhälle, att mäta ras eller etniskt ursprung, så som ni föreslår, är ofta helt och hållet meningslöst. Men inte ens om Miljöpartiets rasbegrepp skulle vara användbart så skulle det visa någonting som är intressant.
Utgångspunkten för EUs plan är ju att om det finns skillnader i till exempel inkomst mellan grupper så beror det alltid på diskriminering. Det kan inte finnas några andra faktorer som spelar in. Det är ju utgångspunkten i det här. Om vi tar ett exempel, om vi tar personer födda i Somalia. Jag säger inte därför jag har någonting emot somalier, men vi måste ju ta ett exempel för att illustrera. Den gruppen har lägre inkomster än genomsnittet i Sverige. Det här vet ju alla. Frågan är då om de problemen som finns i det landet, till exempel att de har låg utbildning, de har haft ett inbördeskrig under en väldigt lång tid, de har en väldigt stark religiös tradition som ofta inte är särskilt konstruktiv, de har en bakåtsträvande kvinnosyn i många avseenden. Det här är ju naturligtvis saker som spelar in och som gör att personer i den här gruppen också har kanske en lite lägre inkomst. Men det beror ju inte på diskriminering. Diskrimineringshypotesen förklarar till exempel inte varför personer från Eritrea, som ligger nära Somalia, tjänar 84 000 kronor mer per år i genomsnitt jämfört med personer från Somalia. Och de tjänar också mer i Sverige än personer från Finland. Eller nej, de tjänar i stort sett lika mycket som personer från Finland, men mer än personer från till exempel Polen. Om man tittar på fakta om inkomstskillnader så ser man att hudfärg, så som Miljöpartiet påstår, är inte den springande punkten. Det är inte det som gör någon större skillnad. Fru talman, handlingsplanens egentliga syfte är inte att motverka rasism utan att härska genom att söndra. Hypotesen om strukturell rasism eller omedveten rasism fungerar som ett alibi för de politiker som har bjudit in miljontals människor för att flytta till Sverige utan en tanke på var de här människorna ska bo eller vad de ska jobba med. Syftet här är alltså att flytta ansvaret för den integrationskatastrof som vi har i Sverige från de ansvariga statsråden till vanliga, helt oskyldiga svenskar. Den här hypotesen om omedveten rasism och strukturell rasism, som ni ibland kallar det, är ju den förklaringen som ni för fram till varför vi har stora skillnader i till exempel inkomst. Och när man använder den här förklaringsmodellen så tror jag också att det är en stor del av anledningen till de mycket grova och oprovocerade hatbrott som majoritetsbefolkningen i Sverige ofta drabbas av. Just för att man upplever att man är utsatt för den här typen av rasism. När förklaringen egentligen kan bero på någonting helt annat. Jag skulle därför vilja att statsrådet ger en lite mer detaljerad bild av hur hon tänker kring det här. Och jag skulle vilja ha är alltså en flervägsanalys. Hur mycket av inkomstskillnader i Sverige mellan grupper tror hon beror på omedveten rasism och hur mycket beror på andra faktorer? Tack så mycket. Tack för det. Statsrådet Åsa Lindhagen, varsågod. Tack fru talman. Det är helt oseriöst att ställa en sån fråga. Det är väldigt många olika parametrar som kan vara skälet till varför man har lägre löner. Och det går inte att lägga en siffra på bordet på det sättet. Däremot så är det helt uppenbart att vi har problem i samhället med rasism och diskriminering. Och där är min stora fråga tillbaka till Ludvig Aspling och Sverigedemokraterna. Har vi problem med rasism i Sverige? Eller är det så att alla människors lika värde respekteras? Det spelar ingen som helst roll vem du är, hur du ser ut, vad du har för bakgrund. Det skulle jag vilja ha svar på. Är det så att ni förnekar den rasism och diskriminering som vi ser finns runt om i samhället som påverkar människors livsvillkor? Har du läst om vittnesmål från föräldrar till afrosvenska barn, hur de har upplevt delar av sin skolgång, vad de beskriver? Jag tycker att det är fruktansvärda berättelser också att läsa om. Inte minst när det handlar om barn så är det sådana som går rakt in i hjärtat. Inget barn i Sverige skulle behöva tvivla på att hon eller han eller hen är lika mycket värt. Alla barn är lika mycket värda. Så min fråga tillbaka är, har vi problem med rasism eller förnekar Sverigedemokraterna den rasism och diskriminering som finns i samhället? Tack så mycket. Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, varsågod, slutanförande. Tack så mycket fru talman. Jag skulle rekommendera statsrådet att läsa interpellationen och läsa vad det är som vi är här för att diskutera. Varje gång en person utsätts för någon typ av otillbörlig behandling, må det vara diskriminering på grund av hudfärg eller någon annan omständighet, så är det ett problem och det är någonting som jag absolut tycker att samhället bör åtgärda. Men det är inte det vi är här för att diskutera. Vi är här för att diskutera omedveten rasism. Det är det som det står om i kommissionens utkast till handlingsplan och det är det som jag säger har väldigt, väldigt svagt vetenskapligt stöd. Jag ställde frågan i min första anförande. Kan statsrådet här och nu peka på en enda vetenskaplig undersökning som bevisar att omedveten rasism är en verklig företeelse som finns i den verkliga världen?
Statsrådet kommer att ha ett anförande till. Jag väntar med spänning på svaret. Vad det gäller personer som behandlas illa, så som statsrådet lyfte i sitt tredje anförande precis nyss här, så är vi naturligtvis överens. Det är ju ingen som försvarar det i den här kammaren, och jag tror att antalet personer som hyser den typen av åsikter i Sverige är mycket litet. Det vet vi ju av undersökningar att antalet personer i Sverige som har faktiska rasistiska åsikter är någonstans runt 2%, tror jag. Högskolan i Gävle har vi gjort en undersökning kring det. Men det är inte det vi är här för att diskutera, utan det vi är här för att diskutera är den omedvetna rasismen, vilket jag hävdar är skräpvetenskap som inte har något starkt vetenskapligt stöd överhuvudtaget. Sen vad det gäller att det finns andra faktorer då till inkomstskillnader, det är ju intressant att statsrådet nu flyr från sin första position och helt slänger sin egen handlingsplan i sjön, därför att där står det ingenting om de här andra omständigheterna. I regeringens plan mot rasism och liknande hatbrott så står det att om det finns skillnader i inkomst mellan grupper så beror det på diskriminering. Punkt slut. Så statsrådet borde kolla upp vad som står i hennes egna handlingsdokument innan de kommer och pratar i Sveriges riksdag. Tack. Tack så mycket. Statsrådet Åsa Lindhagen, slutanförande. Varsågod. Ja, har vi strukturell rasism i samhället? Ja, det har vi. Vi har ju till exempel en rapport från Uppsala universitet som tittar på afrosvenskars situation på arbetsmarknaden. Att vi ser att afrosvenskar som grupp behöver ha en forskarutbildning för att komma upp i samma disponibla inkomst som övriga befolkningen med en treårig eftergymnasial utbildning, för att ta ett exempel. Och det betyder inte att rasismen slår igenom i varje enskilt fall för varje enskild individ. Men om vi lyfter blicken så ser vi att det finns strukturella skillnader mellan människor också här i Sverige, och jag hatar det. Vi hade också en fråga här om ett nationellt europeiskt register. Jag tänkte jag skulle beröra det lite också. Det finns inga förslag från kommissionen i deras handlingsplan mot rasism. Det handlar om att koppla individer till data, utan det här ska ju vara anonymiserat. Och det tänker jag att vi behöver mer kunskap i samhället kring hur människor och olika grupper av människor har det. Det är oerhört viktigt, men det kan också vara känsligt att knyta det till individ, och det är ju också en från Sveriges sida att vi har en restriktiv syn på statistik och datainsamling om man kopplar det också då till etnicitet. Regeringen har ingen anledning att ompröva denna hållning i det här sammanhanget. Däremot så är det möjligt att få ut mer kunskap också med befintlig statistik. Titta på hur olika grupper av människor har det i samhället. Jag ser det som en oerhört viktig demokratisk grunduppgift att också se. Vad finns det för möjligheter för människor i Sverige att skapa sig ett gott liv? När vi ser att det finns strukturella skillnader mellan människor som grupp, då behöver vi borra i vad beror de här skillnaderna på. De kan bero på olika saker, och sen behöver vi sätta igång och jobba och göra någonting åt det. Därför att det här samhället ska ge alla människor goda livsvillkor. Inte minst barn ska ha goda uppväxtvillkor. Tack. Tack för det. Då var debatten med anledning av interpellation 59 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, angående EU:s handlingsplan mot rasism.